I centrala Sundbyberg, alldeles intill stationen, ligger sedan 2014 Swedbanks nya huvudkontor. En byggnad som på många sätt skiljer sig från mängden. En byggnad som hänger ihop från detalj till helhet. Tankarna om ett nytt huvudkontor började formuleras inom Swedbank redan 2009. Bankens arbetssätt var under förändring och man gjorde bedömningen att de befintliga lokalerna vid Brunkebergstorg inte skulle stödja den fortsatta utvecklingen. Koncernledningen initierade därför ett arbete att hitta nya lokaler för huvudkontoret. Där gjordes ganska omsorgsfullt faktiskt. Att uppdraget var att titta på lokaler i city, i närheten av city, det vill säga i tullarna och dess närhet, eller utanför city. I april 2010 gick Swedbank ut med en allmän förfrågan till olika fastighetsbolag. Banken fick in 26 förslag, varav ett var från Humlegården. När vi träffade Swedbank ganska tidigt, då sa vi så här: vi kommer inte att kunna erbjuda er det billigaste huset, utan vårt mål det är att skapa en byggnad för er som gör att ni kan bedriva verksamheten på absolut bästa sätt. Att skapa byggnader med hög arkitektonisk nivå är en central grundtanke inom Humlegården. Till förslaget för Swedbanks nya huvudkontor valde Humlegården att samarbeta med den danska arkitektbyrån 3XN. Förslaget som togs fram genomsyras av Swedbanks värderingar: öppenhet, enkelhet och omtanke. Ja, vi valde Humlegården och sedermera Sundbyberg utifrån två frågor egentligen. Dels det kommunikativa, alltså hur lätt det var för vår personal att ta sig till de nya lokalerna. Det andra hade ju om att vi tyckte att deras förslag på hus mycket väl stämde med vårt varumärke och våra värderingar. Tre år efter det första spadtaget stod Swedbanks nya huvudkontor färdigt. Resultatet är något som sällan får upplevas i modernt svenskt byggande. Swedbanks nya huvudkontor är en milstolpe i både Humlegårdens och Swedbanks historia. En arbetsplats för 2500 människor har skapats i en byggnad som kommer att stå som symbol för Swedbank under decennier framöver. Det är en fantastisk känsla att stå här idag, att det är färdigt, på tid dessutom. Alla som har varit med här har varit enormt duktiga på dels att kompromissa för att få det framåt, men ändå vara kompromisslösa vad gäller funktion och form och design. Så att jag är otroligt stolt över allas insats. Den unika byggnaden i Sundbybergs centrum har planerats och byggts med stor omtanke om vår miljö, och där arkitekturen handlar om interaktion och kommunikation mellan människor.